Förhoppningsvis mycket underhållande hockeykväll där Mora tar emot Nybro. Varmt välkomna. Modigs. Ser han då för rörelse. Ah, det där är ju skickligt från Mats Karlsson. Och så Modigs och så 1-0 Mora. Ah, titta på den där aktionen från Mats Karlsson i ett första läge. Det är Modigs som gör 1-0. Ishockey-delikatess. Mats Karlsson med tröj nummer 22. Tar sig in i central position. Den där. Ja, det är ju en urläcker. 1-0 Mora. Målet inprickat av Marcus Modigs. Här finns det hopp om en kvittering. Det var Persson. Och så kommer kvitteringen. Det är Väyrynen. Gall svenskt mål. Moldén, Persson. Olsson. Väyrynen. Och så Schultz. En av målskyttarna i premiärmatchen, Adam Persson. Tappar han pucken mot Westerheim. Pucken kommer över här för ett avslut. Det får Williamson släpper fall i retur. Vad grejer returen, säger Williamson. Modigs. Och så är det puckvinst i högt läge. Ger möjligheten för ett 2-1 mål för Nybro. Rijards Marenis. Rijards Marenis. Det blir lite snålt spelat här. Puckvinsten är mycket stark. Mycket bra. Förarbete från Ljungman. Avslutet från Marenis. Ja, nu har gästerna vänt. Och här är det Leoxiala! 3-1 Nybro! Dundrar fram i den hockeyallsvenska inledningen på väg mot andra raka segern. Det där är ett bra avslut som han tar med ro. Går med steg mot utgången. Och det kan vi definitivt slå fast även om den där rensningen från Hugo Fransson säkert inte ingick i en tilltänkt rensningsplan, så är det ändå så att Nybro